Alla var på ön samma dag som Harriet försvann, utom Rickard Gottfrid som var döden. Vi vet att hon är rädd för någon på andra sidan gatan. Citat, blod och död. Brutala saker refererar till en flickdagbok. Samma dag som Harriet försvann pratade hon med lokala prästen Otto Falk. Vi vet att de träffades en del. Harriet var 16 år. Hon kom från en icke-religiös bakgrund. Plötsligt började hon skriva bibelcitat och frotteras med den lokala prästen. Ove, svar meg då. Ove, så du vad som skedde? Var det någon där? Du, var det någon där? Ove? Ove? Vad är det som sker här? Var är du någonstans? Du missade bror. I bilen. På parkeringsplatsen. Otroligt. Du menar verkligen att hela världen utgår från dig och dina erfaringar. Men det gör den inte. Det är inte henne. Hvordan vill du så förklara de där mega aggressiva bröder som vill förhindra mig i att tala med henne? De der mega aggressive brødre ville beskytte hende mod en kvinde, der havde forfulgt hende helt ud fra kirkegården. Ja, fordi jeg er sikker på, at det er hende. Nej! Modsat dig har vi undersøgt det. Og hun har aldrig været gravid. Aldrig! Ser du min? Jeg er din. Titta på mig, når du siger det. Jeg er din.